Hallå där, här är jag Emma igen och idag så tänkte jag baka igen. Och det ska bli en enkel grej här tycker jag att det verkar vara i alla fall. Här ser vi Jonas krisprutor. Där? Jag kommer länka receptet nedanför, men det är från Arla och det ska bara liksom blandas ihop massa ingredienser, eller massa, det är inte alls många. Men de ingredienserna som ska vara med är jordnötter, 2 matskedar smör, 3 deciliter jordnötssmör, alltså en hel sån här förpackning, 50 gram mörk choklad, men jag har ungefär 20 gram eller typ 20-30 kvar i det här paketet, men det ska bara rinnas över så jag tror inte det spelar någon roll om det blir lite mindre. Och sedan så ska man ha 300 gram vanlig ljus choklad och sist 3,5 deciliter sån här Rice Krispies. Och det här ska man sedan hälla ner i en form och jag hoppas att den här är ganska lagom, men jag vet inte om den kanske är för liten. Men det man ska börja med är att smälta chokladen med jordnötssmöret, tror jag det var. Och då kommer jag göra det över vattenbad, för jag har aldrig gjort det i mikron, jag vill inte riskera att orka bränna chokladen. Se, hack och smält mjölkchokladen tillsammans med smöret i mikron. Jaha, man skulle ta med smöret här då. Jag vill ha lite sel här, så jag kommer köra över vattenbadet och det börjar redan bli varmt här. Så jag får börja här, jag har 400 gram choklad här, men jag ska bara ta så mycket som man ska ta. Så. Så då börjar jag bara packa här, kör lite grova skivor bara. Och jag slänger i detta, det ska vara 100 gram till som sagt. Så där, och jag ser att det redan börjar smälta här på en gång. Mm. Jag slänger ner det sista här. Och så skulle det ju vara 2 matskedar smör. Ja, det här är väl drygt på matbordet. Jag tar någonting sånt här. Så. Jo. Men det där kanske borde skurit upp lite. Nej, liksom. Jag fick faktiskt en förfrågan av Shomen att jag skulle göra någon, alltså baka någonting. För att förra gången när jag bakade mina failade kakor så tog jag med några till jobbet och hade tänkt att bjuda vaktmästaren, för han älskar tydligen sötsaker. Men så var inte han där, för det var fred och tydligen så jobbade inte vaktmästaren då. Så att då gav han kakorna till sin praktikant som han har hand om. Och han gillade dem tydligen jättemycket. Men så fick ju vaktmästaren reda på det, att han hade bjudit på kakor, eller Shomen hade bjudit på kakor, och då frågade han om det, lalala. Nej, men så nämnde Shomen att jag kanske kan göra något mer som han kan bjuda på igen. Det ville han jättegärna, så att när jag sa, ska jag göra det imorgon då? Då sa han att det var jättebra, så att jag kommer inte käka allt själv. Nej, men jag gillar att liksom det blir förfrågningar, eller alltså. Ja, Shomen kanske kan ha det som grej att jag bakar någonting, så kommer han med det varje vecka så, och ställer det på kontoret eller någonstans för alla smaka på det. Jag på mitt gamla, eller alltså på mitt jobb, om jag går tillbaka dit, så vill jag vara den person som typ varje fredag hade bakat någonting och la det på bordet så alla fick smaka på det. Men så kände jag bara, nej, jag tyckte inte jag kände som den mest populära tjejen på jobbet, så jag vågade inte mig på det. Jag sätter på plattan här igen. Så ska man tillsätta jordnötssmöret nu och vända ner rispuffarna. Jag vet inte om allting kom på plats i den här tallriken. Så här har jag jordnötssmöret nu då. Skippy! Det är mycket kalorier i den här kakan, kommer det vara, det kan jag garantera. Så, och så Rice Krispies, så det ska vara 3,5 deciliter. Jag inbillar mig att jag hade 9.
Jag måste blanda här så att det inte blir knasigt på botten. Lilio, var vaken. Hej, Rihan. Och jag har sovat in en massa här. Så, Lilio, mamma håller på att göra lite kaka här. Så du får köra med en hand här då. Jag får nog lägga ner han på golvet så om han vill hjälpa lite där. Oj, där var det kokande vatten. Au, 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 au. Jag vill inte vara i vägen med handen för kameran. Nu gör jag ju det ändå. Ja, det här var ju ingen bra taktik här. Man bara inte. Vi ser här. Ah, perfekt. Perfekt. Bryta ner den här. Jag kan inte stå och hacka här igen. Åh oh, gud, det här är mäktande alltså. Ska jag ta bort ordet? Ska jag bara hacka detta lite? Här lite fint så. Chokladen har nästan smält här så jag tänker ta och ringla över detta över här. Ja, Emilio. Bara lite så här. Så, där har vi min vad var det? Var det snickerskaka? Jag kommer inte ihåg vad det hette. Jordnötsbomb, crispies, jordnöt, ja. Och nu står det att den ska stelna i kylen och sedan ska man skära den i 16 bitar för det blir så att det blir bra portioner så att jag återkommer senare när den har stelnat i kylen. Ska vi se, nu har den varit inne i, jag har fortfarande inte hunnit städa här. Och nu har den varit inne i kylen i 2 timmar. Det kan hända, den behöver säkert mer tid men jag vill gärna bli klar med den här videon. Och orkar inte vänta på att när jag ska filma den här lilla biten. Så att jag har skurit upp de här och det blev 14 bitar för mig för jag vet inte hur man räknar. Och som ni kan se så är den inte riktigt helt kyld. Om ni ser mig här så smakar jag på detta. Jag tycker ändå att det här blev lyckat ändå, som sagt var, det beror på, alltså, kommer den stelna bättre, då blir det 5, då får jag 5 av 5. Men håller den sig såhär seg och mjuk så får den ändå bara 4, för att det är ganska kladdigt att hålla det, till om man vill bjuda på rätt och se det såhär seg. Men jag kan inte svara på detta nu, men du får 4-5 poäng av 5, eller stjärnor, så att det här var jättebra, jag rekommenderar verkligen att göra detta ändå, för att det är gott och det var väldigt enkelt att göra. Salt och gött. Men jag hoppas att ni ser mig. Men annars så får ni gärna gilla det här videoklippet om ni fann det underhållande. Och jag kommer länka receptet nedan. Och sedan får ni gärna kommentera om det är någonting ni undrar. Eller om ni har något snällt att framföra. Och sedan så får ni gärna prenumerera på min kanal. För att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Och sist. Så får ni gärna följa mig på Instagram. Jag heter samma sak där, ensamast. Annars så får ni ha det så bra. Så ses vi nästa gång igen. Bye bye.